Välkommen till fortsättningen på vår textläsning här enligt Matteus påskberättelse. För skärtorsdagen och långfredagen i ett enda svep. Så det är en ganska lång läsning, så sätt dig till rätta och lyssna. Bilderna till enkla bilder som vi snabbt har gjort med konfirmander och konfirmandledare. Men de kanske är till glädje för dig. Första dagen av det osyrade brödets högtid kom lärjungarna fram till Jesus och frågade: var vill du att vi ska ordna för påskmåltiden åt dig? Han svarade: gå in till staden och hälsa den och den att er mästare säger: min stund är nära. Jag vill hålla påskmåltid hos dig med mina lärjungar. Lärjungarna gjorde som Jesus hade sagt och de ordnade för påskmåltiden. På kvällen la han sig till bords med de 12. Medan de åt sa han: sannerligen en av er ska förråda mig. De blev mycket bedrövade och började fråga honom en efter en: det är väl inte jag, herre? Han svarade: den som doppade handen i skålen tillsammans med mig, han ska förråda mig. Människosonen går bort som det står skrivet om honom, men ve den människa genom vilken människosonen blir förrådd. Det hade varit bäst för den människan om hon aldrig hade blivit född. Judas, som skulle förråda honom, sa: det är väl inte jag, rabbi? Jesus svarade: du har själv sagt det. Medan de åt tog Jesus ett bröd och efter att ha läst tackbönen bröt han det, gav åt sina lärjungar och sa: tag och ät, detta är min kropp. Och han tog en bägare och efter att ha tackat Gud gav han den åt dem och sa: drick av den alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, nu kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger förrän den dag då jag dricker det nya vinet med er i min faders rike. När de hade sjungit lovsången gick de ut till Olivberget. Då sa Jesus till dem: i natt ska ni alla komma på fall för min skull. Ty det står skrivet: jag ska dräpa herden och fåren i jorden ska skingras. Men när jag har uppstått ska jag gå före er till Galileen. Petrus svarade honom: även om alla andra kommer på fall för din skull, så ska jag aldrig komma på fall. Men Jesus sa: sannerligen, i natt innan tuppen gal ska du ha förnekat mig 3 gånger. Petrus sa: om jag så måste dö med dig, ska jag aldrig förneka dig. Och detsamma sa alla lärjungarna. Sedan gick Jesus med dem till ett ställe som heter Getsemane. Och han sa till dem: sitt kvar här medan jag går dit bort och ber. Han tog med sig Petrus och Zebedaios båda söner. Sorg och ängslan kom över honom. Och han sa till dem: min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka med mig. Han gick lite längre bort, kastade sig till marken och bad: fader, låt den här bägare gå förbi mig om det är möjligt. Men inte som jag vill, utan som du vill. Han gick tillbaka till lärjungarna och fann att de sov och han sa till Petrus: ni orkade alltså inte hålla er vakta en enda timme med mig. Vaka och be att ni inte utsätts för prövning. Anden vill, men kroppen är svag. Sen gick han bort och bad för andra gången: fader, om denna bägare inte kan gå förbi mig, utan jag måste tömma den, så låt din vilja ske. När han kom tillbaka fann han återigen att de sov. De orkade inte hålla ögonen öppna. Han lämnade dem och gick bort och bad för 3:e gången med samma ord. Sen kom han tillbaka till lärjungarna och sa till dem: ja, ni sover och vilar er. Nu är stunden här då människosonen ska överlämnas i syndares händer. Stig upp, låt oss gå. Här kommer han som ska förråda mig. Medan han ännu talade kom Judas, en av de 12, och med honom en stor folkhop med svärd och påkar, utsända av översteprästerna och folkets äldste. Förrädaren hade kommit överens med dem om ett tecken. Den som jag kysser är det. Grip honom. Han gick rakt fram till Jesus, hälsade honom med att säga rabbi och kysste honom. Jesus sa till honom: min vän, nu har du gjort ditt. Då gick de fram och grep Jesus och höll fast honom. En av dem som var med Jesus lyfte handen och drog sitt svärd. Och han slog till mot översteprästens tjänare och högg av honom örat. Då sa Jesus till honom: stick tillbaka ditt svärd. Alla som griper till svärd ska dödas med svärd. Tror du inte att om jag bad min fader skulle han genast skicka ner mer än 12 legioner änglar till min hjälp?
Men hur skulle då skrifterna kunna uppfyllas som säger att detta måste hända? I samma tillfälle sa Jesus till folkhopen: som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar för att fängsla mig. Var dag satt jag i templet och undervisade utan att ni grep mig. Men allt detta har skett för att profeternas skrifter ska uppfyllas. Då övergav alla lärjungarna honom och flydde. De som hade gripit Jesus förde honom till översteprästen Kajafas där de skriftlärda och de äldste hade samlats. Petrus följde efter på avstånd ända till översteprästens palats. Där gick han in på gården och satte sig bland tjänarna för att se hur det skulle sluta. Översteprästerna och hela rådet sökte få fram något falskt vittnesbörd mot Jesus så att de kunde döma honom till döden. Men de lyckades inte trots att det uppträdde många falska vittnen. Till sist trädde det fram två som påstod att han hade sagt: jag kan riva ner Guds tempel och bygga upp det igen inom 3 dagar. Då reste sig översteprästen och frågade: har du inget att svara på deras beskyllningar? Men Jesus teg och översteprästen sa: jag besvär dig vid den levande Gudens namn att säga oss om du är Messias, Guds son. Jesus svarade: du har själv sagt det. Men jag säger er, efter detta ska ni få se människosonen sitta på maktens högra sida och komma på himlens moln. Då slet översteprästen sönder sina kläder. Han sade: han har hädat, vad ska vi nu med vittnen till? Ni har själva hört hädelsen. Vad säger ni? De svarade: han förtjänar döden. Då spottade de honom i ansiktet och slog honom, och några gav honom örfilar och sa: visa att du är en profet, Messias. Vem var det som slog dig? Petrus satt ute på gården. En tjänsteflicka kom fram till honom och sa: du var också tillsammans med Jesus från Galileen. Men han förnekade det inför alla och sa det: jag förstår inte vad du talar om. Han gick ut i porten och där var det en annan kvinna som såg honom, och hon sa till dem runt omkring: han där var tillsammans med Jesus från Nazaret. Han förnekade det på nytt och svor på det: jag kände inte den mannen. Strax efteråt kom de som stod där fram till Petrus och sa: visst är du också en av dem, det hörs på talet. Då svor han och bedyrade: jag känner inte den mannen. I samma ögonblick gal en tupp. Då kom Petrus ihåg vad Jesus hade sagt: innan tuppen gal ska du ha förnekat mig 3 gånger. Och han gick ut och grät bittert. På morgonen beslöt alla översteprästerna och folkets äldste att försöka få Jesus avrättad. De lät binda honom, förde bort honom och överlämnade honom åt Pilatus, ståthållaren. När Judas som hade förrått honom såg att Jesus blivit dömd ångrade han sig. Han lämnade tillbaka de 30 silvermynten till översteprästerna och de äldste och sa: jag har syndat och förrått oskyldigt blod. De svarade: vad angår det oss? Det är din sak. Då kastade han in pengarna i tempelhuset och gav sig av därifrån och gick bort och hängde sig. Översteprästerna tog pengarna och sa: det går inte att lägga dem i offerkistan eftersom det är blodspengar. Och de beslöt att istället köpa krukmakaråkern till begravningsplats för främlingar. Därför heter denna åker ännu idag blodsåkern. Så uppfylldes det som sagt genom profeten Jeremia: de tog 30 silvermynten, priset på den prissatte, honom som några israeliter bestämde priset på, och gav dem i betalning för krukmakaråken, så som Herren hade befallt mig. Jesus ställdes nu inför ståthållaren. Denne frågade honom: du är alltså judarnas kung? Jesus svarade: du själv säger det. Och när han anklagades överste prästerna och de äldste svarade han: inte. Då sade Pilatus till honom: hör du inte vad de beskyller dig för? Men han svarade inte på en enda fråga, och ståthållaren blev mycket förvånad. Vid högtiden brukade ståthållaren frige en fånge efter folkets önskan. Det fanns just då en känd fånge som hette Jesus Barabbas. När folket nu var samlat frågade Pilatus: vem vill ni att jag ska frige? Jesus Barabbas eller den Jesus som kallas Messias? Han visste att det var av avund mot Jesus som han hade utlämnat honom. Medan han satt på domartribunen fick han detta bud från sin hustru: du ska inte ha med den där rättfärdige mannen att göra.
Jag har haft mardrömmar i natt för hans skull. Men översteprästerna och de äldste övertalade folket att begära Barabbas fri och få Jesus dödad. Ståthållaren sa nu till dem, vilken av de båda vill ni att jag ska frige? De svarade, Barabbas. Pilatus frågade, vad ska jag då göra med den Jesus som kallas Messias? Alla svarade, han ska korsfästas. Han frågade, vad har han gjort för ont? Men de ropade ännu högre, han ska korsfästas. När Pilatus såg att ingenting hjälpte utan att oron bara blev värre, tog han vatten och sköljde sina händer inför folket och sa, jag är oskyldig till den här mannens blod. Detta får bli er sak. Men hela folket ropade, hans blod må komma över oss och våra barn. Då frigav han Barabbas, men Jesus lät han prygla och utlämnade honom sedan till att korsfästas. Då förde ståthållarens soldater Jesus till residenset och samlade hela vaktstyrkan omkring honom. De tog av honom kläderna och hängde på honom en röd soldatkappa och vred ihop en krans av törne och satte den på hans huvud och stack en käpp i högra handen på honom. Sen föll de på knä för honom och hånade honom och sa, leve judarnas konung. De spottade på honom och tog käppen och slog honom i huvudet. Och när de hade hånat honom tog de av honom kappan och satte på honom hans egna kläder. Och förde bort honom för att korsfästa honom. På vägen ut träffade de på en man från Kyrene vid namn Simon och honom tvingade dem att bära hans kors. När de kom till ett ställe som kallas Golgota, vilket betyder skallen, gav de honom vin att dricka blandat med galla. Han smakade på det men ville inte dricka. När de hade korsfäst honom delade de upp hans kläder genom att kasta lott om dem. Och sedan slog de sig ner där och vaktade honom. Ovanför hans huvud hade de satt upp anklagelsen mot honom som löd, detta är Jesus, judarnas konung. Samtidigt med honom korsfästes två rövare, den ene till höger och den andra till vänster. Om honom, de som gick förbi smädade honom och skakade på huvudet och sa, du som river ner templet och bygger upp det igen på 3 dagar, hjälp dig själv nu om du är Guds son och stig ner från korset. Överste prästerna, de skriftlärda och de äldste gjorde också narr av honom och sa, andra har han hjälpt, sig själv kan han inte hjälpa. Han är Israels kung, nu får han stiga ner från korset, så ska vi tro på honom. Han har satt sin lit till Gud, nu får Gud rädda honom om man bryr sig om honom. Han har ju sagt att han är Guds son. På samma sätt blev han skymfad av rövarna som var korsfästa tillsammans med honom. Vid 6:e timmen föll ett mörker över hela jorden och det varade till 9:e timmen. Vid 9:e timmen ropade Jesus med hög röst, Eli, Eli, lema sabachthani, vilket betyder, min Gud, varför har du övergivit mig? Några som stod där hörde det och sa, han ropar på Elia. En av dem sprang genast bort och tog en svamp, fyllde den med surt vin och satte den på en käpp för att ge honom att dricka. Då sa de andra, låt oss se om Elia kommer och hjälper honom. Men Jesus ropade än en gång med hög röst och gav upp andan. Då brast förhänget i templet i 2 delar uppifrån och ända ner. Jorden skakade och klipporna rämnade och gravarna öppnade sig. Många kroppar av avlidna heliga uppväcktes och efter hans uppståndelse lämnade de sina gravar och gick in i den heliga staden och kunde ses av många. När officeren och de som bevakade Jesus tillsammans med honom såg jordbävningen och det andra som hände greps de av stark fruktan och sa, den mannen måste ha varit Guds son. Det var också många kvinnor som stod längre bort och såg på. De hade följt med Jesus från Galileen för att tjäna honom. Och bland dem var Maria från Magdala och Maria som var Jakobs och Josefs mor och modern till Zebedaios söner. På kvällen kom en rik man från Arimatea som hette Josef och som också han hade blivit lärjunge till Jesus. Josef gick till Pilatus och bad att få Jesu kropp. Pilatus gav då order om att den skulle utlämnas
Och Josef tog kroppen, svepte den i rent linnetyg och lade den i den nya grav som han hade låtit hugga ut åt sig i berget. Sedan rullade han en stor sten för ingången till graven och gick därifrån. Maria från Magdala och den andra Maria var där och satt mitt emot graven. Nästa dag, det var dagen efter förberedelsedagen, gick översteprästerna och fariseerna tillsammans till Pilatus och sade: Herre, vi har kommit att tänka på att när den där bedragaren ännu var i livet, sa han, efter 3 dagar ska jag uppstå. Ge därför order om att graven ska bevakas under 3 dagar, så att inte hans lärjungar kommer att röva bort honom och sen säger till folket att han har uppstått från de döda. Då blir det sista bedrägeriet värre än det första. Pilatus svarade: Ni får en vaktstyrka. Gå och bevaka graven så gott ni kan. De gav sig iväg och skyddade den genom att försegla stenen och sätta ut vakterna. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus.